Sway! Sway! Vad är det där, Roshan? Vad är det? Broder, det här är den senaste. Vi dansar till rytmer. Hej, boka biljett nu, packa din väska. Plats långt bort där palmerna bor. Dansa på stranden, ta av dina skor. Inga bekymmer i natt i det. Säg, check hon i röd. God damn, hon är ooh. Den här, den kommer ut i fredags. Asså? Någonting juicy och rör sig helt. Sway kampanj, broder ladron, ha? Broder, det där kommer ut rakt in i snöstormen. Rakt in, bro. Du sa det till mig, man. Fel årstid. Men brorsan, det här var bra i den årstiden. Var det inte bra i den årstiden? Vet du vad tanken är, brorsan? Folk ska känna att jag längtar till sommar. Det var, jag tyckte det var klockrent. Jag längtar till värmen. Det var klockrent, brorsan. Du vet, när jag såg din Instagram-grej, du lade snön. Först jag tänkte med, du vet, låten och snön. Packa väskorna, let's go. Ja, brorsan. Så det är det som är tanken med denna med. Alltså, det var, för grejen är, du vet, det var sol, det började bli lite varmt. Och sen så kom det snöstorm, typ. Och så kom låten ut, typ. Jag tyckte det var på fredag, menar du, eller? Ja, ja, det var snöstorm, full snöstorm i fredags, brorsan. Ja, ja, ja. Mannen, jag kände mig som Antoine, du vet. Hans video, eller? Åh, oh, shit, mannen. Just det, fan vad fet den var. Brorsan, det är många som har gjort såna, du vet, videos nu. Rappers som har gjort videos som är typ såhär, de åker till snön. Vilka är det med som jag kommer inte ihåg, brorsan, men jag såg någon häromdagen. De åker såna släd med slädhundar. Några andra är på skidor. Vet du vilka jag tänkte snowboards på? Snowboards och sånt. Jag tänkte på blattar den. I, du vet, i Nord. Kommer du inte ihåg den? Vad fan heter han, R&B-killen? I'm so, nej, vad fan var det? Han, sick. Amerikansk? Ja, men vad fan. Det var typ den första som jag såg, du vet, när de var så här ute i bergen och det var snö. Kommer du ihåg den där? Jag minns Nio, inte. Nej, Nio var det. Fan håller jag på med. Nio. Nio, just det, brorsan. Men vadå, var det snö? Var de ute i fjället, ja, eller? Ja, men det var typ ganska tidigt, du vet, när de gjorde typ den typen av video när de är ute i bergen i snö och... Först, du vet, efter alla de här rap-videosen in the hood, du vet, så tycker jag ändå att, du vet, det stack ut lite. Ja, men Antoine var fet faktiskt, tycker jag. Brorsan, vi lever i Sverige och du vet, brorsan, snönatur, det är ganska fint, brorsan. Det är inte fucked up. Om du klär dig ordentligt, om du klär dig varmt, och du vet, fattar du? Broder, du vet, om du lyssnar på min musik, jag ska inte, nej, broder. Jag har bott i Sverige hela mitt liv, brorsan. Jag är chockad för varje vinter, brorsan. Jag har klarat det mer. Är det så? Nej. Spelar ingen roll, ge mig en kanelgos, mössa, vantar, halsduk. Men vad tycker du om den sommar, här... vår. De här senaste somrarna ändå, de har ändå varit så juni, alltså typ i slutet på juni, det kommer sådana monstervärmedagar som är också outhärdliga. Klarar du dem? Bro, jag har varit här än. Du vet ju själv, jag har varit borta ganska mycket. Du vet min historia, brorsa. Jag var de flesta, alltså, denna sommaren var jag här. När var det innan? Ja, 2020 och 2021. Sen 19 borta. 18 borta, 17 borta. Ska inte ens prata om 19. Malta, du var i Malta, brorsan. Hur är det till Malta? Är det varmt där? Är det typ, om vi dör här på 30 grader, hur är det där? Broder, alltså den varmaste dagen vi hade där, det var 40 grader. Hänger du med? Alltså jag var i Malta, jag var där och jobbade också. Det var inte bara att det var haffla, ingen sån, du vet. Jag var där och jobbade. Och jag menar, vi hade en dag där det var typ så här 40 plus, förstår du? Alltså, du vet, vi gick runt, vi var tvungna på så här skjorta. Och du vet, vi skulle inte vara så här. Vi jobbar med telefon, men du ska ändå se, du ska se proper. Men finns inte AC? Måste det väl finnas i allt? Det är väl standard, eller AC överallt? Vadå? AC är typ... Ja, men bro, AC, alltså. Jo, i och för sig, jo. Men jag tänker, när du ska gå till jobbet och så, hänger du med? Du svettas ju allt det där, men det var ändå 40 plus. Men bro, jag vet inte, 40 plus där... Och hade det varit 40 i Sverige, det finns ju så här olika typer av värmen, eller? Är det så? Är det samma värme vi har Medelhavet? Alltså, det finns olika typer av värme. Sen är det väl typ att, jag kan tänka mig att efter en viss temperatur så klarar du bara. Men jag menar, vi bastar ju typ och så. Vi bastar ju typ i 80 grader. Ja, men vet du varför jag säger det? Jag tänker på typ på kylan. För de brukar säga typ att när det är typ minus typ 5-10 här, mycket kallare än vad det är när det är minus 20 långt upp i Sverige. Ja, det är sant. Det finns olika. Hänger du med? Alltså, det finns olika, tror jag, hur man upplever också värme och kyla. Typ. Nej, men Malta, ja, men det kommer en sån värmebölja precis direkt efter vintern nästan. Typ. Det är en månad mellan, du vet. Det här, alltså, om en månad så kommer folk börja klä av sig här. Till och med mindre. Jag såg en snubbe igår i spårvagnen, han satt i t-shirt. I t-shirt? Jag hade på mig jacka, muss. Alltså, nej. Brorsan, vi har inte introducerat dig, brorsan.
Vad händer då, brorsan? Det här är välkommen till min podcast, brorsan. Hey, mannen, vad säger du? Äntligen, broder. Äntligen. Fan vad nice. Broder, tack så mycket. Det är Jeremiah. Nice. Det är Jeremiah. Vi går way motherfucking back, brorsan. Boom, way, way, way back. Före ladron. Före Jeremiah. Oh, ja, exakt, brorsan. Jeremiah, exakt, från exakt. Angrepp, båda två. Men nu du är sway. Jag hörde shaden där. Det går snabbt. Sway. Nej, men du. Jo, Jeremiah är alltid Jeremiah. Hänger du med? Yeah. Sway egentligen. Någonting som jag började med 2020, okej? Okay? Yeah. 2019, allt 2019. Det där. Jag kommit tillbaka. Jag tänkte, okej, okay, jag vill branda om mig. Både du vet, med musiken, med brandet och också en inre resa. Du vet, jag har haft en inre resa. Så jag kände att jag ville fokusera väldigt mycket på back to the roots lite. Yeah, hänger du med? Och det är den här typen av musik. Det är den här typen av musik. Vad är det, afrobeat? Det är afrobeat, afropop, slash, du vet... På svenska dessutom, du vet. Du vet, jag menar, det ligger lite tid. Du vet, den tiden vi körde mycket med Big City, du vet. Vi var ändå inne lite i det spåret, men vi körde ju på engelska. Men jag tänkte jag vill göra det på svenska. Men brorsan, du har alltid haft, alltså typ även om, till och med när vi körde street, ni har ändå varit lite mer åt, du vet, lite mer så. Vad betyder det? Brorsan, lite mer lättsamt, brorsan. Det har varit skön musik, brorsan. Vad heter den? Det är breda, men Big Dreams, brorsan. Det är typ, alltså brorsan, det var en av de fetaste låtarna. Brorsan, fortfarande en av mina all time favorites. Du vet. As a kid, I used to dream of me being a star. Oof. Live a high class way, VIP in the boss. Ja, brorsan. Broder, jo, men grejen är, även om jag, du vet, om folk frågar vad jag gör, det är ändå hiphop, du vet, rap. Men det är på en bredare sätt. Jag försöker ändå blanda genrer. Brorsan, jag kommer från gospel egentligen. Hänger du med? Kommer du från gospel, det är melodi, det är mycket musik, det kan vara stora band, bro. Så att det är just det här med bara trummor och en bas. Yeah. Det är nice när man freestylar, men jag ska göra en låt, jag behöver liksom... Det är klart, brorsan, 100%. Och du, brorsan, du kan spela, du sjunger, du har massa talents, brorsan, underneath. Först, jag trodde du var bara gangster. Broder, jag börjar hela min grej egentligen med piano, brorsan. Det är så? Piano, du vet. Var du på i kyrkan? Nej, i kyrkan. Ja, men precis. Jag växte upp i kyrkan, brorsan, i gospel. Kommer från en gospelfamilj. Farsan var pastor. Morsan sjunger i kören. Det är så, ja. Så att, jag menar, jag började spela piano tidigt, bro. Jag kommer ihåg när jag var typ sex år. Sex år, du vet, så fick jag ändå så här intresse, du vet. Så jag hade en gudmor. De hade ett piano där, för ingen... bott i Sverige 5 år, vem har råd med typ ett piano hemma? Yeah. Så jag började typ trycka, spela, klingade rakt i liksom öronen. Och sen därefter så försökte de försökte sätta mig i pianoskola tidigt, förstår du? Mm. Men du vet själv när man är tvungen och så. Ja, när man är tvungen att göra någonting, det blir lite kul, du vet. Yeah. Jag tog fram noter, jag bara glömde det där, du vet. Så gick det lite, ja, det gick några år, så kom det tillbaka till mig sen där. Strax runt 10 där, du vet. Brorsan, vet du vad som du vet, efter alla år vi har hållit på med musik, vissa grejer som har blivit så tydliga. Alla som håller på med musik, och speciellt ja, men vi har hållit på med hiphop, men brorsan, de flesta går alltid tillbaka till sina rötter av något slag. Alltså det man började 100, som... 100, brorsan, vet du vad jag gjorde när jag var liten? Jag läste poesi. Poesi? Nej. Brorsan, du vet att jag var som barnstjärna bland bolivianer, du vet, så jag läste poesi för min farsa, vi kom ju, du vet, i flyktingvågen, sydamerikaner, bolivianer, och alla var typ så här vänster, du vet, vi kom från högerdiktatur, så fanns det så här vänsterpoeter, du vet, Oscar Alfaro hette den, du vet, så här, som han gör metaforer med naturen Oscar och miljön. Oscar Alfaro, varför har jag hört det namnet? Alltså Alfaro är vanligt känt, du vet. Det är känt namn så, men han hade skrivit dikter och min farsa, han lärde mig dem utan till, så jag var typ 5 bast kanske, du vet, och jag gick upp för stora crowds och bara reciterade detta, du vet, fattar du? Och det är ju min grej, brorsa. Jag gillar ju att skriva texter, jag är deep in my shit, fattar du? Jag kommer till texter, du vet. Och det var det som ledde dig in sen i... Brorsan, sen efter det, alltså, det var också en sån grej, sen typ någon gång när man blir typ 8-10, brorsan, man börjar hänga ut, du vet. Grabbarna bara, jag kör en dikt då. Det var faktiskt ni kör. Ja, det blev töntigt och sådär. Det var häftigt, det var stort, du vet, och så. Och då tappar man det, men sen så kom det tillbaka, sen så ville man ju, och sen så alla blir ju rappers, speciellt vi vill bli rappers. Ja, men sen förr eller senare, vi kommer tillbaka till det som var, du vet, vad vi är någon gång, med. Hänger du med? Samma med oldies, du vet, morsans oldies, farsans oldies, de låtarna som man tyckte var, fan, det är palatiset på NWA. De är ju jätteaktuella nu, jag lyssnar på dem och du vet, får, vad heter det,
Vad heter det? Memory lanes. Memory lanes, down the memory lane. Ja. Men du, tror du inte att det hade inte varit skillnad, vi säger så, om vi hade sett under våra uppväxt, eller för dig som skrev ändå dikter, eller poetry. Läste poesi, eller läste poesi. Vad heter det? Det heter recitera, deklamera. Men om du hade sett flera som gjorde det som var äldre, typ, för jag tänker på typ när vi gick i Angered, eller typ inte Angered, grundskola, det fanns ju typ en eller två killar i Angered som gjorde det där, kommer du ihåg det? Många av oss höll på med rap, men det var en kille, han var ganska, just det, han det fanns några sådana. Förstår du, han brukar oftast uppträda typ alla festivaler, i karnivalen. Kommer du ihåg vem det var? Vad fan var det, bror? Jag känner igen det där. Det jag menar typ om det hade funnits flera som gjorde det, för du sa ju någonting som jag tänkte på, att fan, det blev tuntigt. Men om vi hade sett flera utav sådana människor som vi kanske, du vet, såg upp till, whatever, tror du inte vi hade följt den? Eller var det rap automatiskt? Kolla här, 2015, 16, 17 och 18 tror jag, fram till 18 tror jag, de hade ju ortens bästa poet. Just det. Och det var en sån, det var ganska stort. Det var jättestor, brorsan, alltså det var typ flera, alltså det kom flera hundra, det kom kanske till och med över 1000 pers på de här finalerna typ och så. Då var det bara från förorterna. Vart var det alltså? Överallt, brorsan. Ortens bästa poet är typ alltså typ i varje stad. De har en liten, jag var ju jury där. Var du det? Ja, Laimo, Aliamo, Big up Lani. Ja. Aliamo, Kapten Röd. Vi var jurysar för den här, du vet, i Tynnered. Var det bara rappare som var jury? Alltså typ folk som håller på med poesi. Nabila har ju varit Nabila, också. Hon läste också poesi, du vet, och så. Men poesi och rap, det är du vet, rhythm and poetry, fattar du? Men, och så nu jag håller på jobbet med MBV, jag försöker, du vet, få några kids som börjar med poesi lite mer, du vet, som ändå touchar rap och så. Men det är svårt att få en rapper, en ung kille som är i sin rap game. Vadå? Okej, om du försöker få dem, vad säger du till dem? Typ? Nej, men typ, jag har några, jag har flera faktiskt. Eller, typ, kolla här, det är inte långt ifrån att du kan ta en rap text och läsa den på ett annat sätt så den blir mer poetisk med konstpauser. Som Pac gjorde? Ja, exakt. Du behöver inte hålla dig till beatet. Du vet vad det är. Okej, det är poetry på beat då? Nej, poetry utan beat. Okej, okay, och det men andra det, som du gjorde var... Det som jag gjorde, det var barn. Det var bara poesi, du vet, prosa och sånt. Fattar du? Det andra som kallas rhythm och... Vad kallas det? Rhythm and... Rhythm and poetry, det är rap. Okay. Det är förkortningen till RAP. Rhythm and poetry. Visste du inte det, brorsan? Det är klart jag visste det. Okej. Så rhythm and poetry. Shit, man, jag lärde mig något nytt nu. Alltså, brorsan, du vet... Men det är ingen som säger så, du vet. Det har varit olika grejer, brorsan. Jag vet inte om det här rhythm and poetry är efterkonstruerat eller om det var, eller jag vet inte, du vet, fattar. Det har varit rapid fire, du vet. Ja, men, jo, men det är sant. Jag kommer ihåg det som way back, men det är ingenting som jag kopplat till. Okay. Så typ jag försöker ändå få vissa av de här kidsen och du vet, komma in kanske i inte en annan marknad, men det finns ju alltså typ rap, du vet, det är typ, det är liksom lite, alla kan rappa, det är fullt, alltså det finns för mycket typ, men om du tonar ner det och du kör på en scen för en helt annan publik, när det kommer till poesi, du får en helt annan publik, och där du kan utvecklas. Kolla här, brorsan, du vet, jag och Vic, vem hade det här projektet? Vi hade han är fett, ja, han är också jävligt. Brorsan, du vet att den här fucking svensk tiger, den poesin som han la om rasismen och sånt utanför tingsrätten. Vi filmade ju den. Jag och Dustin filmade den när vi hade precis börjat med Alla har en historia. Hur länge sedan var detta? Detta var jättelänge sedan. Jag har säkert sett den, bror, jag är dålig på det. Du har sett den, brorsan. Det var ju den som gjorde att hela hans... Fattar du? Och sen på det så kom hans musik, du vet. Hänger du med? Okay. Så det finns ju en ingång från poesi till hänger du med? Och det är jättelätt, brorsan. Om du är 17, 16 eller 18 och du kör, du vet, och du kör rap och du bara, du vet, kan lägga den på ett lite annorlunda sätt och bara komma in till en helt ny publik, så får du ändå den publiken in i din rap game. Hänger du med? De kommer ändå lyssna på dina låtar, du vet. Just när du säger Vic Vem, alltså det som är speciellt med honom, jag tycker, du vet, om man lyssnar shoutout på hans brorsan, Vic Vem, när man lyssnar på hans musik, alltså han är ju väldigt, alltså tar du bort musiken så låter det exakt som, du vet, poetry, hänger du med? För att han har ju ett sätt, han flowar som är väldigt, du vet, när man typ som när man pratar, hänger du med? Så jag kan nästan tänka mig att den övergången från det till det var ganska enkelt. Han kör ju, han har gjort massa poesi. Alltså poesi, att jag var för mig till och med, jag vet inte om vi, men han ska typ, han håller på att designa en diktsamling, du vet. Alltså. Du vet att jag körde med Vic Vem, Vic Vem är ju med på våra mixtapes, bror. Ja, men jag menar innan detta. Alltså, jag Vic Vem, alltså lyssna, det är inte många som vet detta. Kommer du ihåg? Nu är lite old school, lite history. Hammer Click for Sources, den här tiden, det var typ
oftast var det så att när vi höll på med hiphop, alla höll på med typ, gjorde du musik med folk utanför din ort, det var inte jättevanligt, tänker du med? Och framförallt, vi kom ändå från den generationen som var under er då, den tiden Hisingen, Angered, Four Sources, Hammer and Click. Och kommer du inte ihåg att jag och Alex Rios, ST, Alex, Alejandro, vi var de första typ efter som började göra musik med, du vet, rappare som var från andra sidan stan. Och den första jag började jobba med, det var Vic Vemju. Svär. Ja, han var den första som... Vadå, vilka år var detta, brorsan? 2000 var... måste vara millennieskiftet strax efter. Millennieskiftet. Ja, men, jag hade den gröna pensionen bara. Kommer du ihåg det? Så det var runt där, du vet, två efter millennieskiftet, absolut. Ja. Så vi åkte, han hade en producent som heter Petter, så jag aldrig åkte... Just det, Plemberg. Plemberg, ja, precis. Han var tung. Fet, ja. Så jag aldrig, vi åkte över dit till... Majornas sidan, vi connectade med dem. Och jag vet att det var lite så här, folk tyckte inte om det så i början, du vet. Nu folk jobbar med vem som helst, men det var ganska, du vet, ja, det var ändå typ, folk brydde sig. Eller folk sa någonting, hade en åsikt. Men vi körde ju på det. Och då började vi ändå så här, kombina liksom Angered med Majorna, Angered med typ Hisingen eller vad det nu kan vara. Och sen efteråt där så började folk bara jobba med vem som... Jag säger inte att vi startade hela grejen, men vi startade det. Aj. Men du fattar vad jag menar, broder. Det var ändå fett. Så jag menar, jag fick... Jag svär, det här är story som inte jag vill stå. Nej. Så respekt till honom, broder. Han vet, vi har jävligt mycket historia med honom. Så att han var tung sen dag ett, den här killen. Och sen, brorsan, det andra jag tänkte på, brorsan. Mm. Och shout out till Vic Vem, brorsan. Vic Vem är alltid en broder, brorsan. Vem, du vet, Vem, 100. Passagerare. Classic of classics, brorsan. Du vet. Han droppade jävligt många bangers. Vad tänkte du säga? Brorsan, det här är det du berättar. För varför jag kom in i, du vet, det här med poesin och hur vi alltid kommer tillbaka till det vi gjorde när vi var små, brorsan. Mm. Det här är det du berättar när du började spela piano. Mm. Det här är en grej som har mindfuckat mig typ hela mitt vuxna liv, du vet, fattar du? För brorsan, jag kan mixa frekvenser. Mm. Hänger du med? Jag vet vilken hertz typ din röst ligger. Jag vet i vilken hertz Slim Prince röst ligger. Jag vet i vilken hertz folks röster ligger och var deras... Det var nice att du sa mig och Slim Prince direkt efter varandra. Varför då? För brorsan, jag har mixat era låtar. Jag har pillat på dem. Jag har suttit och... Vilken var det? Vadå? Vilken låt var det? Var det Come and Take? Nej, men alltså... Ja, ni har jobbat så generellt. Alltså eller? Generellt, brorsan. Ah, okay. I aktivitet, du satt bara... Just det, där! Ja, brorsan, jag har på i 10-12 år. Big up Slim Prince också. Slim Prince. Mm. Så, och grejen är, men däremot, brorsan, vad jag inte kan, brorsan, jag kan höra två toner inte funkar ihop, men brorsan, jag kan inte, du vet, bara komma på en melodi. Och jag kommer ihåg till och med när jag var liten, när man var liten och man fick som barnpiano, du vet, eller sån här litet keyboard. Mm. Där jag redan försökte, typ, och jag fick aldrig till det. Och det här är, brorsan, något som måste, för enligt men måste vara genetiskt. Du menar att typ att du spelar gehöret, brorsan. Gehöret, brorsan. Jag har den inte fortfarande, brorsan. Och ändå har du på mixningen, va? Det är ändå... Brorsan, med exakt, brorsan. Med mixningen är lite mer matematisk. Du räknar hertz, du vet, och så. Eller typ, jag vet ungefär vart dina brights ligger, vart dina bas ligger, vart, alltså, hänger du med? Jag kan tänka det. Det är mest det är en sån logisk grej. Men själva den här gehörgrejen, brorsan, det är ju att det måste vara genetiskt, brorsan. Ja, säkert faktiskt. Jag vet, de brukar säga typ, när jag kollar typ på mina kusinbarn eller så här småungarna när de spelar, bara att du ser, om de hör någonting och sen ska försöka spela efter det, de säger typ att det är ett, alltså, nästan innebär av ett geni, om man säger så. Du ska kunna det, du vet, på det sättet. Så att du kan ha rätt att det är någonting som kommer. Men tror du man kan lära sig det då? Brorsan, man kan lära sig det. Alltså typ, jag skulle kunna lära mig vart, men jag kommer fortfarande inte ha det här gehöret. Alltså typ att komponera en melodi. Och många typ upptäcker ju det längre, alltså när de blir lite äldre. Typ. Speciellt är det så? Det är rapper, inte oftast, brorsan, barn som gör det, ifrån, man får reda på det när man... Brorsan, man kan börja när man är lite, men det finns ju, brorsan, det fanns en kille som brukade hänga här, brorsan. Mm. Han blev sen, du menar sådana som blir poddare sent i livet? De kom till aktivitetshuset, ett gäng, fattar du? Mm. Och det finns ett piano där, helt plötsligt, du vet, jag kommer in, jag hör någon sitta och spela, du vet, ett klassiskt verk där inne. Du vet. Så är det en liten orten grabb som sitter där och spelar detta, fattar du? Och jag, wow brorsan, vad fan har du lärt dig? Han bara, jag har bara lärt mig det. Jag bara, skojar du med mig? Och du har ingen i din familj, ingen anknytning, ingenting, du vet. Så du menar, han bara satte sig, lyssna och bara... Kolla här, han har någon gång fått en feeling och bara kört, och så har han lyssnat, han har lyssnat till sig typ ett verk, typ, och så har han, du vet så här, plockat ut den och kör den, du vet. Ja. Och sen, brorsan, sen så började han ju hänga här med dem som var här.
Och en gång brorsan, han satte på ett beat bara, han började freestyla på, alltså bara freestyla brorsan, det var helt alltså det var magiskt. Ja, men bror, det där är geni, det där är 100, så det är som, det är någonting han har i, han har det i sig. Precis, och så utvecklat sig någon gång när han väl satte sig där. Det är det får såna grejer tror jag är, nej, jag bror, jag är långt ifrån dig. Jag säger piano. Jo, du har komponerat brorsan beats, du har, du vet ändå, du gör ju grejer brorsan. Du spelar, du vet, alltså det här funkar inte. Du gör ju ändå dina beats, du gör dina beats. Fan, vad länge sedan jag hörde något. Fan, kommer du ihåg när jag satt och proddade den jävla... Du proddade hela den första EP vi gjorde, va? Ambition. Nej, vi... ja, det Rusha, första, these are the times. These are the times, mannen. Bro, jag hade glömt av det. Du vet, nu den här tiden när man sitter och, du vet, köper beats och proddar och så. Man glömmer av den här tiden att man har suttit fan Rusha, man, timmar. Ja. Men, bro, sen är det så här, det finns ju två sätt att spela. Hänger du med? Det finns det här, de som du sa, som spelar med två händer och gör, du vet, de här verken, du vet. Sen finns det de som... gör det på en nivå under, förstår du? Jag kan lyssna, jag kan höra, jag vet hur det ska låta, men det blir inte den här du vet, fingrarna är liksom över hela jävla brorsan, kolla, jag ska berätta. Brorsan, lyssna. Du vet, när vi var hem i klick, fattar du? Du vet, vi fick ju repa i Hammarkullens musik, bättre? Folkets hus, eller? Nej, alltså typ Hammarkullenskolan hade en musiksal och vi fick lov för fritidsgården, Teddy och Pelosa och dem. De gjorde så att vi fick vara där en gång i veckan, du vet, fattar du? Och där fanns det en gammal PC, du vet, en sån tjock PC. Brorsan, detta var alltså 92-94. Jag var inte ens född då, mannen. Och brorsan, det fanns Cubase, den första versionen, fattar du, test, fattar du? Och så kunde man, och så typ skulle vi prata ett eget beat, du vet. Vi ville prata ett eget beat, fattar du? Och så tog vi en trumma, vi gjorde en trumma, och så gjorde vi en basgång, vi gillade ju funk och sånt, vet. Så vi gjorde sånt, vi tog en Moog så, som lät bra. Ja. Och så gjorde jag en typ en slinga som jag tyckte var asfett, fattar du? Ja, det, var det ju så gjorde jag också? Gjorde en slinga och med en trumloop, du vet, sån, vad heter det, trummaskinsloop typ. Och Gustav gjorde en annan slinga, fattar du? Mm. Och så gjorde vi, du vet, så här 8-8-8-8, fattar du? Vi delade ut dem i 8 och så gjorde vi det hur länge som helst. För vi var ju 10 personer, vi kunde rappa, alltså 10 minuter kunde det vara. Jag kommer ihåg det. Och brorsan, lyssna, man, grejen var att min del var så wack. Folk tappade bort sina texter. Folk som fick min del, du vet, och så blev det bråk för ingen ville rappa på den delen jag hade proddat, fattar du? Fick inte du den då, eller? Alltså brorsan, jag fick ju rappa på den, fattar du? Och jag kommer ihåg att det var på en spelning i Angered Center på, vad fan var det? På ungdomsfestivalen, brorsan. Det blev värsta livet, för han tappade bort sig. Han tappade sin rhyme. Alltså, det är ditt fel, för ditt del och bit var så jävla wack att jag tappade min rhyme och sånt. Vadå bror, ni kombinerade allihopa? Så din gjorde din och ni kombinerade skiten så? Nej, alltså kolla här, jag och Gustav, vi var där och plingade, du vet, fattar du? Gustav och Alvar, vi brukar alltid sitta där och plinga, du vet, och så gjorde vi ett typ ett loop, alltså det är en loop, fattar du? Det var en trumma, det var en basgång och så var det typ den där slingan, vi gjorde alltid så... Så gjorde vi det och så var det det och så var det ett parti som var åtta bars eller sex bars och så var det åtta och så sex, alltså så. Ja, men det är det, så kopierade ni typ. Och så gjorde vi så, bara förlängde den så det blev jättelång och så typ körde vi den, du vet, så typ 8-10 pers typ, fattar du, på varannan sån del, du vet. Jag kommer ihåg att alla klagade på min del, brorsan. Jag satte dem aldrig mer och gjorde det där någonsin igen. Ni släppte inte den låten eller? Nej, det finns inte. Alltså brorsan, på den tiden, man, det gick inte att spela in ju. Brorsan, det fanns inte att spela in, du vet, så här. Vad fan skulle du spela in, du vet, det fanns inte ens, alltså, det var i början av digitaliseringen. Fanns inte ens rullband. Rullband fanns, brorsan. Du vet att jag har kört på rullband någon gång. Alltså jag, inte jag, jag och Alejandro, vår första låt vi gjorde var på rullband, man. Rullband och ADAT. Typ, och DAT, de här videobands, DATs, du vet, fattar du? Brorsan, vet du vilka huvudvärk jag hade? För jag var inte tajt i micken ens på den tiden, brorsan. Du vet, de skulle puncha in mig, man, det var... Ja, man får tvungen att börja om hela skiten. Fattar du, brorsan, jag fick använda. Och det var sådana, har du sett dem här? Det var VHS-band. De såg ut som VHS-band, så var det som ett VHS. Och så kunde du få, där inne finns det åtta spår du kan spela in. Åtta kanaler. Och så hade de två sådana så du kunde få 16, du vet, fattar du? Jag förbrukade det två. Blir det fel där så blir det knall, bro. Ja, brorsan, det går inte, du kan inte göra, du vet. Alltså, du måste patcha in den och du vet, han måste vara redo med när du ska komma. Men fattar du, sjukt med den tekniken framåt, du... Enkelt är att göra det idag, mannen. Jag kommer ihåg att vi spelade in en låt en gång. Betalade fan 10 lax var ändå mycket, du vet, för en track. Vad betalar man idag ifall du ska gå in och hyra in det? 1000 spänn i timmen var det? Ja, 1000 spänn i timmen. Och detta var en låt som vi hade gjort innan, men vi var tvungna att göra om det för vi ville göra den typ i en sån... Det var ett bolag någonstans i
gammalt Göteborgsbolag. 10 lax, bror, där. Alltså, och han hade sån rullbandgrej, du vet. Och det var också så här, vi var tvungna att få in, vet, allting perfekt, annars måste man börja. Alltså värsta processen var det. På den tiden var det också så, man skulle lägga allting på en punch, fattar du? Det tur att man gör det idag, mannen. Idag, nu jag lägger mina 4, eller typ 2 bars. Två bars. Gör det? Alltså brorsan, ibland gör men jag det. Men bror, det där är ganska, du vet, den tiden när man var tvungen att lägga 8 bars ganska så här snabbt, vet, och det visade att du var typ fet MC. Då var man fet, brorsan, och gick in, och körde, och du vet, fattar du? Men jag har sett många rappare som är artister idag, de lägger också så här något gången. Även i USA, du vet, de lägger typ 2 bars, bara en paus. Brorsan, 2 bars, paus. Och så sätter de ihop det, och så blir det ändå jävligt tajt. Jag har hört att Dr. Dre är typ en sån. Ja, men det? Nej. Nej, men Dr. Dre tvingar sina artister att lägga dem så. Men det är någonting med det, det kanske har någonting. Jag vet inte vad det har med att göra, bro. Men det, jag har sett många som gör så. Även så live på, när jag kollar på Instagram. Alltså jag tror dem. De största gör så faktiskt, typ så. Även fast de kan, brorsan. Vet, Busta Rhymes berättade på en intervju när han, ja, han det med, brorsan, Busta Rhymes berättar när han jobbade med Dr. Dre. He's a genius, säger han, fattar du. Men han tvingade mig att lägga den så. Tänk när han lägger den här break your neck, du vet, när han rappar på. Ja, men förstår du vad jag menar? Och så kommer han dit och så säger, nej, du ska lägga den bar för bar. Och känslan när han har det, för att när han kör ändå live så låter det ändå, jag vet inte, jag hade tappat, du vet, feelingen någonstans, hänger du med? Jag måste, du vet, köra den rakt igenom, oftast inom 3. Ja, brorsan, inom 3, annars börjar det bli så här, du vet. Sen rabblar man bara, man är inte med i matchen. Det blir för mycket bara, men det är så. Vi hade massa tema vi skulle prata om här, brorsan. Du duckade varenda en, brorsan. Alltså, vad var det du sa? Mitt mål är att bli cancelad. Brorsan, mitt mål är att bli cancelad, brorsan. Nej, men det är exakt, det är ditt program, ja. Brorsan, om någon cancelar mig, brorsan, jag tror jag blir känd då. Alltså, är det den nya? Är det bara att gå rå och köra? Brorsan, om du blir cancelad, man, du vet, det blir movement, du vet. Han blev cancelad, det är anti-cancel culture, du vet, fattar du. Och sen öppnar det en ny plattform och kör något annat. Brorsan, många som blir cancelade, du vet, fattar du. Alltså, typ, jag upptäcker dem. Vilka tänker du på? Säg några som har blivit som... Vill du att jag ska name droppa, brorsan? Ja, men som såhär, blivit cancelad på grund av... Kolla här, brorsan, han är Tate-mannen. Du vet, jag upptäckte honom efter att han blev cancelad. Ingen aning vem det var innan det. Tate, ja. Samma här. Alltså, Jordan Peterson, du vet, fattar du. Är han cancelad? Brorsan, alla då. Alltså, brorsan, idag du kan inte göra någonting och du blir cancelad. Men vänta, paus. Jordan Peterson, jag menar, han kille, vad är han cancelad för? Tate fattar jag, för att han har ändå gjort... Alltså, brorsan, han typ, jag vet inte, man, han simmar lite med strömmen, brorsan. Han kanske säger vissa grejer som i viss så politisk correctness, men det inte passar in, du vet. Men grejen är, alltså, jag har ändå följt, alltså, sett många klipp med honom, men ändå följt honom. Han måste ha sagt någonting som är utanför. Alltså vet, kolla här, jag tror han pratar väldigt mycket om män och, du vet, att försöka bygga upp det här självförtroendet och mest brorsan, jag tror han blev cancelad när han vägrade typ så använda den andra personens pronom, du vet, om man ska heta hen, hon, han, du vet, allt det här. Om han är en hon, så, du vet, så blir det, ja, men precis, han säger bara, det finns bara han och hon, och du vet, typ, du ska tvinga mig och bla bla bla, och där cancelar han, fattar du. Brorsan, vad tycker du om cancel culture, brorsan? Bror, för kolla här, vi är offentliga personer, så vi vill och vi vill inte. Jag är inte egentligen jätteoffentlig, så. Men nej, oavsett om jag inte vill eller inte, jag har ett namn, jag har varit med i gamet länge, du är artist, vi är, alltså, typ, förstår du, vi är en del av, du vet, någonting. Och måste vi passa oss hela tiden? Eller är det fucked up? Det är så just nu, jag vet inte, det känns som det just nu, att det vet du vad det är? Framförallt väldigt mycket sen sociala medier. Hänger du med? Jag tycker det har ändrats väldigt mycket. Jag har inte tänkt så jävla mycket på det den tiden innan sociala medier kom. Nu när det finns sociala medier, oftast de som går in och skriver värsta grejerna eller hatstormen eller whatever. Det är ofta så här, om inte det är någon offentlig person som typ hackar på en, så är det ofta så här hemliga konton. Och när de blir så här svinmånga, och kolla på nät till exempel. Vad heter hon, den här tjejen nu som... hon är någon jävla bloggare. Jag såg typ att det var någon var det inte hon som filmade någon utanför hennes dörr? Kommer du ihåg henne? Ja. Hon fick ju massa skit, ja. Och så jag satt och kollade på det. Jag tänkte okej, men först när jag hörde det, så tänkte jag först okej, vadå, filmade hon denna och sen gick in i lägenheten och sen kollade på film och skit i honom?
Eller gjorde hon en liten film och sen sa hon någonting i telefonen och sen ringde hon efter hjälp, eller hur? Ja, men precis, kommer det? Men allting beror på lite grann på hur du gör det. Gör det på fel sätt så får du värsta hatstormen på dig. Men det känns som att det kommer väldigt mycket från sen sociala medier började och väldigt mycket från hemliga konton, för att alla vill inte heller säga sin åsikt. Ja, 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 och det blir så här typ bakom skärmen. Bakom skärmen grejen, skärmen, förstår du? Och det, så det ligger till lite, jag vet alltså inte. Kolla här brorsan, jag tänker förr i tiden brorsan, när man var artist, alltså typ det var innan sociala medier, så det betyder brorsan, om du har, om du är artist och du är känd, du har ju, då har du, du vet, du har jobbat, alltså det är din musik som har tagit dig dit, och när du har en scen och du har en plattform, då är det, du vet, det var till och med brorsan, det var till och med ett ansvar brorsan, att säga en, att föra över ett bra budskap mellan dina låtar brorsan. Många av de här rapparna var ju politiska i början, du vet, jag har Enemy, vi har till och med brorsan Ice-T, du vet, var politisk mellan sin gangster rap. NWA var politisk under sin gangster rap. Hänger du med? Man använde sin plattform för att, men idag brorsan, med sociala medier brorsan, alla kan bli känsligt kända. Heller, bror. Alla kan bli kända idag. Så tekniskt sett brorsan, idag du blir mer känd för bullshit du gör på nätet än din musik. Hänger du med? Och då helt plötsligt blir det så här, okej, men hur långt, och så typ, och så blir det den här, du vet, hetsen mot människor, du vet, hets mot, man hetsar ju typ, man blir ju typ en domare och en bödel på samma gång, du vet, för de här. Men vad är det som har gjort att, men varför har allting blivit mycket känsligare då? Okej, visst, vem som helst kan bli känd på så här massa dumheter eller whatever, men just det här med cancel-grejen, för jag tänker, nu är det jävligt känsligt om vissa saker man säger. Du kan säga en grej idag och du förlorar typ alla dina sponsorer, du förlorar, du vet, ett kontrakt eller vad det nu kan vara. Vad är det som gör skillnaden nu? Om inte det är först att det är de här bakom skärmen-grejen. För att bakom skärmen-grejerna styr siffrorna, tänker jag. Hänger du med? Oh. Och om den större massan säger, det där tycker inte vi om. Det är ungefär lite så. Det är lite så de som styr vad man får säga och inte säga. Förstår du vad jag menar? Ja, ja, ja. Alltså brorsan, det har ju, det här med sociala medier, det har ju spårat lite. Det har spårat kraftigt. Det har ju spårat, för att nu helt plötsligt, det är det som styr marknaden. Det är det som styr marknaden. Det är det som styr marknaden. Och du vet, du kan få en din algoritm, du vet, allting är ju på en algoritm, vilka som har gillat och vilka som har kommenterat. Du kan ju hamna helt plötsligt i en, alltså din algoritm bara skenar iväg åt folk som bara skriver skit, och så bara kommer det till mer folk som ogillar det du gör, och så plötsligt blir du, du vet, bara, hänger du med? Typ, vad var det? Det var någon, det var några jag hade här i studion, jag ska inte säga några namn, du vet, men det var ju sån riktig svartskalle gangster rap, du vet, bara omoraliskt skit, fattar du? Alltså, de hamnade på såna här, vad heter det, de hamnade på de här SD-sidor, vad heter det, såna, inte SD, såna. Aha, där. Sån där, då har du sagt grejer. Brorsan, de hamnade där, du vet, fattar du? Och där, du vet, fattar du, de la deras video där, och där, brorsan. Är det bra? Brorsan, det var det som var grejen, brorsan. De fick tvär mycket plays och tvär mycket streams, fattar du? Och sen så när jag intervjuade dem om det, du vet, så sa jag till dem, grabbar, vad fan hände med den här låten och det här, du vet, hetsen. Han bara, brorsan, vet du vad som hände? Någon la ut oss på den här rasistsidan, shout out till alla rasister, keep on playing, du vet. Ja, men, okej, ja, jag fattar. Sen brorsan, de här skiter ju i, brorsan. Det är inte, de har inte, alltså det var bara straight, fattar du? Du vet, degenerate shit. Så de skiter fullständigt i om folk stör sig på dem eller inte. Hänger du med? Jag fattar. Men alltså, kan det vara, för kolla här brorsan, om du gör någonting, vad gör man det? För brorsan, vet du, vi hade en artist, brorsan, vi har ju spelningar och vi gör ju evenemang typ med jobbet och typ demokrati, och vi gör så här, du vet, innan valet så här, jag röstar och så. Och så var det några som jag bara, vill ni komma och spela på det här evenemanget och sånt? Och de bara, men vi vill inte blanda oss med politik. Okej. För att vi vill inte, du vet, så här. Var det enbart så, alltså politiskt? Alltså det är inte politiskt, brorsan, du vet. Men det där är inte så konstigt, tycker du att det är konstigt eller? Om du är en klubbartist, bror, och du gör typ mina låtar, brorsan, jag har ingenting med politik att göra. Det är brudar, fest, utomlands. Men brorsan, sa du mig till Vänsterpartiets fest och jag ska, du vet. Fast brorsan, det är inte Vänsterpartiets. Nej, men jag försökte bara säga att det finns ju time and a place för olika saker. Ja, brorsan, det beror på, brorsan. Alltså kolla här, det här var typ en spelning som inte, alltså det är klart, brorsan, vadå, hade du inte tagit en spelning för 50 lax på SD?
Fuck that, bror. Skicka mig till SDs fest också. Nej. Men du fattar vad jag menar. Jo. Mm. Brorsan, grejen är så här. Det är klart, brorsan. Om du gör en spelning för ett visst parti, tekniskt sett, du har blivit ansiktet utanför det partiet. Mm. Då har du... Nej, men jag tänkte, du sa politiskt. Jag kopplade kanske det var några kids. Men brorsan, grejen är, det var inte politiskt. Det är ju politiskt, brorsan. Den politiska delen i det är att vi vill att människor ska gå och rösta på valet för att du vet, det är många som inte röstar och bla bla bla. Fattar du? Så vi vill göra så här. Okej, men vi vill att du vet, många unga ska engagera sig i valet. Och vill ni komma och spela, du vet? Och de bara, nej, men jag vill inte blanda mig med någonting som har politik att göra, för jag vill inte bli... Du vet, okej, det är en annan femma. Det är en annan du femma. Med? Men grejen är, brorsan, då har det blivit ju, mannen, helt plötsligt har ju typ musiken blivit, och det här är, brorsan, för mig var det konstigt, brorsan. Musiken är här och politiken är där, och de ska inte toucha varandra. Det är typ verkligen, det ska inte... Ja, det är lite weird faktiskt. Men grejen är det så bara i Sverige? För om vi går tillbaka lite på hur det är i USA. Har du inte märkt när det är val i USA till exempel? Är du med? Artister är ju involverade som fan ju. Ja, brorsan. De är involverade, men inte här i Sverige. Har du tänkt på det? Det beror på, brorsan. Det beror på, jag tror. Alltså, jag menar mainstream-artister. Kolla här, brorsan. Jag tror det här, och detta var i USA och i Sverige. Du vet, när Obama gick i val. Det var alla, gick ju in, brorsan. Jay-Z och sånt gick in, brorsan. Du vet, gå och rösta, I vote. Och de gjorde värsta grejen. Är du med? Det blev en sån, det var en stor grej. Vi hade ju, brorsan, en tid med bra politisk hiphop. Vi hade Labyrint, vi hade Stor... Vi hade Redline-vågen, brorsan, du vet, fattar du? Röd november. Ja, du vet. Och de uppträdde på alla de här, brorsan. Det finns en skitfet, vad heter det, på YouTube med, vad heter han? Carlito var ju riktig vänster, du vet, fattar du? Hans texter är riktiga revolutionary rap. Och de bokade honom för Socialdemokraterna, du vet, fattar du? Och nej, han är vänster, så är alltså, brorsan, han är vänster. Grejen är, brorsan, idag... Han är fan lärare idag ju. Ja. Grejen är, brorsan, han blev bokad på en spelning som var, du vet, jag vet inte om det var Albin Norsborg eller det var på någonstans där de ville få, du vet, så här, uppmärksamma sitt parti. Mm. De har bokat honom, inte bara honom, utan bland andra, du vet, artister, så i en jättestor scen. Och... Socialdemokraterna hade gjort någonting som var fucked up just i den delen, i den stadsdelen, eller du vet, det var någonting, marknadshyror och sånt. Och så sa han någonting om det på den spelningen, du vet, fattar du? Och sen så typ, så efter hans spelning så kom arrangörerna backstage då och sa till honom, du kan inte komma och dissa oss på våran spelning som vi har bokat dig, du vet. Och så är det någon som har filmat, du vet, så det är så här, filmat med mobilen när han sitter och diskuterar, men varför bokar ni mig då? Och han sa, men vadå, ni har gjort dumma beslut som drabbar våran stadsdel, och jag vill säga det, annars bokar inte mig, du vet. Nej, men du kan inte prata skit om oss, det är vi som har bokat dig, du vet. Någonstans, brorsan, det är en yttrandefrihetsgrej, brorsan, du vet. Jag i alla fall. Jag fattar nu vad det... Okej, visst, jag tänkte inte ens på hela den vågen. Alla de var ju röda. Ja, brorsan, men det var... Men, till och med Kartellen var politiskt, brorsan. De var också kinesen politiska. Kinesen skrev värsta, du vet, från fängelset. Okej, men de är typ... Okej, vi säger så här, varför jag menar... Vad jag menar var typ, om man kollar på dem i USA, de var mer tydligare när det kommer till att vi supportar just den här ledaren. Den här ledaren vi vill se. Vi kommer se en förändring med den här. Här är det lite mer att vi väljer... Det här blocket typ, det röda blocket, och skitsamma egentligen kanske vem det är som, förstår du vad jag menar? Ja. Men om vi kollar på det, okej, det var lite 2015-2016 det där. Idag, om vi kollar på rapparna idag, är det fortfarande att rapparna idag, du vet, nu när det finns cash, nu det är folk gör pengar på ett annat sätt, folk är mer entreprenörer, folk är mer, du vet, förstår du? Brorsan, är det fortfarande att folk är rött, eller är det mer... Eller brorsan, försöker de hålla sig borta från politik nu? Eller de försöker hålla sig borta. Är det lika intressant? Brorsan, grejen är att politik har ju ballat ur också, brorsan. Alltså politik, alltså det har ju blivit nu pannkaka. Nu är det ju typ en dokusåpa. Innan fanns det åtminstone så, men du är, brorsan, det är en dokusåpa. Du kan inte säga, hela världen är en dokusåpa. Reality show, va? Brorsan, den fetaste reality showen i världen var ju 4 år med Donald Trump, mannen. Bror, han där. Alltså, brorsan, det var ju bara, alltså, bror, det var verkligen det var komedi mannen. Och du vet, grejen är, brorsan, även han fucked up shit han säger, mannen, man garvar ju. Jag tyckte det var, jag brukar sätta på hans speeches bara för att få en laugh, du vet. Fast det är någon sanning i det han sa, tycker du, va? Följ med någonting. Alltså, brorsan, du vill bli cancelad idag, vi kör. Bro, nej, men... kolla här, jag ska säga, du vet, alltså typ, kolla här. Brorsan, vet du vad han gjorde som... Jag vet inte om jag tyckte det är fett, men... Det betyder att det är fett eller bra, men typ,
okay, jag kan förstå. Kolla här, var brorsan, de kommer ifrån. Han gick all in och bara snackade skit, okej? Okay? Mm. Okay? Och sen bara rakt av, brorsan, du vet, bara ljög och bara slängde grejer, brorsan. Alltså, han gjorde många grejer, fattar du? Och sen när man ifrågasatte honom, brorsan, av de här grejerna han bara slänger ut, så säger vadå? Jag gör ingenting mer konstigt än de andra politikerna. Jag är i alla fall öppen med de andra, du vet, de gör det, du vet, behind the scenes, eller du vet, förstår med, typ, de ljuger till dig, fast du förlitar dig på att de ljuger. Han bara, jag ljuger så du vet att du ljuger. Har han sagt så? Mer eller mindre, brorsan, du vet, fattar du? Okay. Och så gör han konstiga grejer, brorsan. Så jag är ju anti han, mannen. Jag hatar inte han, det blir lite starkt. Du men, önskar brorsan, en plågsam död. Brorsan, alltså mannen, du vet, alltså, det är en människa som inte ska vara i politik, nej, brorsan. Han är riskkapitalist, alltså han håller på med finanser. Han har alla fingrar i spelet. Däremot, brorsan... Inte alla sådana broder egentligen. Det är det jag menar, brorsan. Jag menar, det är det jag menar. Ja, jag menar. Har du inte sett, vad heter han? Ja, om det är Donald Trump, om det är Obama eller vad det nu kan vara. Bro, det är ett spel. Hela den grejen är det. Sen finns det olika... Det men vet, vad som han gjorde, brorsan, han gjorde det offentligt. Mm. Han sa ju, jag har inte sett det, Dave Chappelle, när han pratade om Donald Trump. Han säger typ, I know the system is rigged because I use it. Ta han det? Han sa det. Nej. Brorsan, och sen gör han ju många grejer, brorsan. Brorsan, kommer ihåg när... Vad fan var det? Var det Costa Rica eller Panama när de hade översvämning? Bror. Och grejen var det 2019 eller? Ja, men det var typ 20, ja men någonstans där, 18-19. Uh-huh. Och han gick dit och slängde, vet du, toapapper, brorsan. Nej. Och grejen är, det här landet är fortfarande en amerikansk koloni. Ja, det tillhör typ USA. Ja, det tillhör USA, de har dollarn. Och på till vilket och med, sätt har jag aldrig fattat. När de skickar soldater, det är där de hämtar sina soldater. Det är därför alla, du vet, de här soldaterna är sydamerikaner eller mörka. Vadå hämtar sina, vad menar du? Brorsan, de tar värvningen, du vet, de går och hämtar dem i de här Costa Rica och de här länderna. Du. En liten del kan jag tänka, inte... Nej, inte många, men det var en som sa så, typ. Han sa, mannen, vi går ut i krig för du sa, han här kommer att kasta toapapper på oss. Brorsan, han går fram, fattar du, han ska hålla speech, fattar du. Han har med sig, du vet, sådana paket och hushållspapper. Och så kastar han det så på publiken, du vet, och så, ej, okay, här är våran aid. Han bara pissar och skiter i dem totalt. Okej, okay, jag vet att han gjort bänga grejer, men bro, okay, det jag försöker tänka... Vad är det bara 100% dömheter? Vad är det? Vad finns i hans, brorsan, förutom det här att han säljer liksom skräck? Jag tror att han har vad heter det, att han fattar hur, du vet, business funkar. Ja. Han fattar hur marknadsföring funkar. Mm. Han fattar att, du vet, det där kommer, du vet, även om han gör det där fucked up shitet, fattar du, att han kommer få mer views på de andra grejerna han säger. Det jag menar är så, om jag förlåt mig. Men okej, vi kollar när han pratade just om det här med kriminalitet till exempel. Okej? För jag försöker ändå gå på någonting som är, förutom den här dömheten och grejerna som han säger på i tidningen. Men det här med kriminalitet, han säger att han skulle ta bort de här 18 street gang. Jag ska, du vet, ner med brottsligheten. Och sen helt plötsligt säger de att sen när han kom in, brottsligheten gick ner, arbetslösheten gick ner. Da-da-da-da-da-da. Alltså siffromässigt. Vad ligger i det då? Brorsan, jag vet inte, brorsan. Alltså... här, det, är brorsan. Det finns ändå någonting i när han var där antingen siffrorna gick uppåt eller siffrorna gick neråt. Och när man kollar på de här två arbetslösheterna och det andra så säger de att siffrorna gick neråt. Det är i alla fall... Brorsan, jag tror inte att någonting som han gjorde... Inte han gjorde, men under hans tid när han var... Förstår vet du vad som är problemet med de här politiska valen? Vad jag anser är problemet med de här politiska valen. 4 år, du vet, man har på sig. Men de 8 där väl? Kan bli omvald, du fattar du, 2 gånger. Det är så typ i de flesta demokratiska länder. Du kan bli omvald 2 gånger. Inte i Uganda, vi kör live där borta. Borta från hjälp, brorsan. Våra ner för live. Är du där? Du kan säga jag går när jag känner för det. Alltså... Han var där, han bodde här, brorsan. Han bodde i Angered, faktiskt. Du hade kunnat bli, brorsan. Skulle du inte gå för Uganda? Det är mitt nästa mål, man. Jag ska bara släppa 2-3 singlar till. Sen, nej men det är, bro, det är brorsan, väldigt men, mycket åsikter om den här killen. Men jag ska säga vad jag tycker är fel med de här. Sen det, brorsan, det är ju demokrati, brorsan. Du kan inte sitta forever, fattar du? Då det blir diktatur. Du måste kunna utbyta. Men det här är problemet. Mm. Om du är president i ett land, fattar du? Och så gör du några reformer. Dina reformer kommer inte gynna din period.
De reformerna du gör, de kommer gynna det parti som kommer efter dig, hänger du med? I ett demokratiskt land. I ett demokratiskt land. Okay. Eller typ i ett land, säg så här, du har 4 år på dig att göra reformerna. De reformerna du gör idag, resultatet kommer inte komma imorgon. Resultatet kommer om några år, fattar du? Du vet, kanske det. Nästa generation. Mm. Alltså på 10 år till och med, hänger du med? Mm. Så det betyder att om du gör några reformer som är bra och långsiktiga så kommer de inte gynna ditt parti. Mm. När du blir utbytt så kommer ditt parti typ vara den oppositionspartiet och så kommer det bli typ så här, ah, men ser du typ så det var inte, det vi, alltså du vet så kommer jag efter det och jag är din opposition och jag kommer ta all cred för det som du gjorde under din period. Är det något speciellt land du tänker på? Jag som är brorsan, alla länder brorsan. Okej, vi pratar om Sverige nu. Okay. Vet du att i Sverige brorsan, man vill inte göra långsiktiga satsningar och sånt shit just för att man är rädd för att det partiet som kommer efter det ska ta all cred. Är det så? Brorsan, det är klart att det är så brorsan. Varför skulle det inte vara? För du vet alla partierna, de är jättemåna om att det är dem. Och sen, vad är det enda de har gjort nu de här senaste 8 åren? Hur långsiktigt pratar vi om nu då? Okay. Kolla här brorsan. Det var ett tag då rött. Okay, nu har det gått så här fram och tillbaka. Jag har inte så jävla insatt i svensk så här. Men har det gått så här fram och tillbaka eller? Brorsan, grejen, för det var ett tag när rött, du vet, när vi kom till på 80-talet. Alltså de valde i makten. Brorsan, jag tror att hela världen går lite mer åt höger för varje år. Ja, lite mer åt höger. Brorsan, du vet att Socialdemokraterna när vi kom, Olof Palme, brorsan, de är mer åt höger. Olof Palmes Socialdemokraterna, de var mer vänster än Vänsterpartiet är idag. Mm. Hänger du med? Mm. Fattar du? Och sen brorsan så har du vet Socialdemokraterna, eller du vet det röda har rört sig lite mer åt höger. Mm. Allting rör sig lite mer åt höger, lite mer åt höger, lite mer åt höger och helt plötsligt du vet allting är höger. Hänger du med? Jag har faktiskt hört det där. Brorsan, när man säger du vet vi har haft en röd regering, du vet man menar att man har haft Socialdemokraterna, brorsan, från min världsbild brorsan, de har inte varit vänster på säkert 25 år. Wow, så länge! Brorsan, Socialdemokraterna, typ Göran Persson var typ inte, nej jag ska inte säga Göran. Göran. Nej brorsan, jag är faktiskt... Du är väldigt insatt brorsan, jag fattar dig. Alltså, vi som är liksom, vi kollar liksom någon gång då och då. Förutom det du sa nu att du vet, allting flyttas hit åt höger. Jag har själv sett när de säger liksom att Socialdemokraterna de är inte som de var innan, de är alltid movar sig. Och då tänker man varför gör de det? Sen kan man, du vet, det är en annan fråga i sig. Men det känns lite som att hela världen rör hela sig, världen rör sig. Och de måste ju liksom på något sätt följa med, ta lite från dem så att de vet att inte de förlorar alla sina. Vet du det? Ja, brorsan, så varför startar inte du ett parti då? Brorsan, jag har ju tänkt brorsan, det är en fuck you-partiet. Broder. Brorsan, alltså kolla här, det finns ett parti som heter Tomma stolar, jag tror det är i Frankrike. Tomma stolar? Tomma stolar brorsan, och de är typ ett missnöjesparti. Många är de då? De är ett missnöjesparti, alltså det betyder så här typ, och så, okay, rösta på oss, vi bojkottar regeringen. Så när du röstar på dem, så, för då får du en siffra på hur många människor som är missnöjda i ett land, hänger du med? Så det är typ, och sen då? Det är okej, jag får reda på det. Ja, vad hände sen? Vad är anarki sen? Eller vad är grejen? Det blir ju anarki brorsan, men det här är du vet ett sätt att du vet, manifestera och säga kolla här man, allting är fucked up och vi vill bara du vet visa hur människor egentligen tycker du vet. Du vet, jag brukar kolla, vet du vad Speakers Corner är? Det finns ett sånt program på YouTube, vet, i London, i Hyde Park. Så det finns ju typ massa olika, så här, de har olika typer av debatter, hänger du med? Oh. Så det finns någon snubbe där, han brukar alltid prata om, du vet, han är emot systemet, oppressed, och politik, fuck allt det där. Kan man svara här eller? Svär mycket. Okay. Så han säger fuck allt det där, men han snackar alltid om att han vill ha anarki, du vet, gå tillbaka till the law of the land heter det va? Jag vet inte. Vet du vad the law of the land är? Alltså nej, typ att ta bort systemet och allt det där och så ska det vara att man får göra vad man vill, hur, när man vill, vi människor bestämmer, du vet, om vi har någonting så reder vi ut det själva, du vet, förstår du? Inga polismyndighet, ingenting, utan du vet, anarki, du vet, förstår Gangs du? Gangs of New York. Ja men, förstår du, men då tänker jag, hur fan ser ett sånt, om inte systemet finns, hur fan ser ett samhälle ut när vi kan göra vad vi vill och vi fixar våra problem på vilket sätt? Brorsan, alltså det blir lite grann som den starkaste egentligen, förstår du? Det blir något system blir det ju. Ja, men något system kommer att växa automatiskt. Den starkaste vinner. Fattar alltid, du? Förstår du? Ja, brorsan. Hänger du med? Någonting kommer, bro, jag ska vara ärlig brorsan, jag tror inte så att det finns en bra lösning på, fattar, jag tror människor har den här tendensen att bara, du vet så här. Jag sa det bara för jag tänkte när du sa de här missnöjepartiet här, okej.
De får reda på det sen då. Vad är planen? Ja, brorsan, det är bara det de Okej, nu ger vi dig här. Sätt dig och kör den här bilen. Får se. Vart tar du mig någonstans? Jag kör till din kör vägen. Jag tänkte också det, bror. Ja. Här är vi nu. In i berget, nedför ett snäj, bror. Men det är sant, bror. Det grejen är att det är en svår fråga, brorsan. För du vet, vi är flyktingar från en högerdiktatur. Alltså militärjunta, fattar du? Du vet allt det här. Alltså vi kommer automatiskt från så här vänsterpolitisk så. Men brorsan, du vet... Hela Sydamerika så? Alltså inte höger, idag, brorsan. Nej, men den tiden när ni kom... Kolla här, brorsan. Det var Chile. Argentina, Uruguay, Bolivia... Jag såg att koppla det faktiskt, varför ni var det. Jag menar, hur hamnar ni som en höger? Hur länge har ni varit det? Det heter Plan Condor, brorsan. Det var en konspirationsteori, men det här är, du vet, officiellt, fattar du? Okay. Plan Condor i Sydamerika, brorsan, det var det var ett projekt från CIA för att störta kommunismen i Sydamerika. Hänger du med? För kommunismen spred sig i Sydamerika. Så det var kommunism, och vi pratar nu kalla kriget, brorsan, 70-80-talet. Sovjet samarbetar man med, Kuba samarbetar man med, kommunister. Och de började, du vet, bli stora. Typ. Chile hade ju, du vet, en demokratiskt röstad kommunistisk president, alltså vänster eller socialistisk. Okay, eller vad man ska kalla. Så vi hade det där, och då fick de, du vet, militärerna då, en varsin general, så det blir ju en sån här proxy-president, fattar du? Bara störta dem, och så alla hade varsin sån militärpresident som hade en militärdiktatur. Okay. Och brorsan, en militärdiktatur, det är inte samma som alla diktaturer är militäriska, men det finns ju typ såna här, du vet, till exempel Ryssland är ju typ någon form av diktatur, men den är inte militärisk, utan han sitter där han sitter, han tänker inte flytta på sig för någon. Så förstår du, det finns många olika, men en militärdiktatur, det gick ut på bara att följa folk. Du vet. Då följde man politiska engagerade, de fick gå, journalister och politiska engagerade. Och sen så tänkte man, alla de här, du vet, de kriminella och fattiga, de utslagna, de är bara en belastning, så vi kör dem på köpet. Du vet. Så det är där vi kommer ifrån, fattar du? Så när vi kom, det var automatiskt vänster. Jag har ju växt upp med den, jag har alltid haft vänsterorienterad. Du vet. När du säger militärdiktatur, du menar att den kommer från det här med kommunismen och sånt att göra. Alltså, först tänkte jag att du skulle säga att först var det kommunismen och sen kom militärgrejen och tog över den. Ja, det blev militärdiktatur. Exakt. Så högern tog över kommunismen. Okej, då fattar jag. Typ, militärdiktatur, brorsan, och den är finansierad. Den var finansierad för att störta kommunismen, du vet. Och det var massa europeiska, svenska företag var med och sponsrade. Ericsson var med, i alla fall bland annat. Så... Men hade du föredratt att ha den kommunismen? Så, alltså, var det så råkommunismen eller var det vänster? Det finns, du vet, socialism, och så finns det kommunism. Ja, precis. Socialism är ju mer som vi har här. Ja, men precis, du vet. Därför de det var inte det ni hade. Ni hade Sovjet, Moskva, hattarna. Brorsan, det finns flera olika falanger. Jag ska faktiskt hämta. Jag vill hämta en om någon som vill komma hit. Någon riktig sån, riktig revolutionär kommunism vill ha. Nej, men det är intressant. För grejen är, brorsan, du vet, nu... I den tiden vi lever idag, fattar du? Ja, men till exempel, brorsan, om du hade satt mig i Kina, eller i Nordkorea. Nordkorea, där sa du brorsan, någonting. Ja. Då hade jag inte klart... Du hade varit, sagt högerpolitik varje dag. Brorsan, jag hade ju varit anti det här systemet som förtrycker oss oavsett var fan vi kommer. Du vet, hänger du med? Då hade jag varit värsta, du vet, fattar du? Hey, CIA, brorsan. Ja, hämta vapen till mig, brorsan. Jag ska göra... Men förstår du? Det är därför jag menar så här. Det har någonting som är fucked up för folket, så kommer något annat, hänger du med? Som man tror kanske är bra, men som visar sig vara ännu värre. Och sen, du vet, någonstans därifrån kickar det till Sverige. Brorsan, all power corrupts, absolute power corrupts, absolutely. Så tror jag att det funkar, alltså, brorsan. Okej, och Sverige då? Om vi kollar på socialismen. Alltså, nu får vi jämföra så som det är i Sverige. Eller väst, när det kommer till socialismen. Det är jättemånga människor som löper därifrån på grund av... Brorsan, grejen är att socialism har inte funkat. Alltså, det har aldrig varit en svensk. Alltså, det var lite kanske på 60-70-talet. Det fanns en sån vänsterådra, du vet. Socialismen är ganska känd för att vara... Alltså, typ, när man kollar på många... När de pratar typ om socialism, så brukar de alltid säga kolla på hur de har det typ i Sverige när man ser det. Är det så?
Brorsan, Sverige har varit ett land där man... Brorsan, vet du vad skillnaden är mellan kapitalism och socialism? Mm. Typ, kapitalism, det handlar om kapitalet. Jo, exakt, vet, vi marknaden, du vet, företagarna och du vet, entreprenörskap och allting. Fattar du? Det är typ en ideologi. Den andra är socialism, det är det sociala. Ja. Hur mår vi som människor? Mår vi bra? Har vi bra? Alltså, förstår du det sociala? Och sen är det väl en vågskål om... Men i grunden är vi det. Och sen har vi... Du menar att vi har kapitalism? Kapitalistisk. Brorsan, det är, hela världen är kapitalistisk, brorsan. Det är svårt och du vet... Fast våran grund, vad är våran grund? Sveriges eller... Ja, Sveriges nu, om vi kollar på Sverige. Bara för jag sa just det här att när de brukar säga socialismen, brorsan, så pekar de hitåt, även om inte vi är det på den nivån som det var på 60-talet. Jag menar inte att brorsan, vi är på 60-talet, brorsan, absolut inte. Om du kollar, brorsan, på till exempel de här, du vet, demokrater och republikaner i USA. Mm, mm. Det, för mig, brorsan, eller för oss, brorsan, det är två högerextrema partier. Fattar du? Men de mest högerextrema kallar de som är lite mindre höger för kommunister, brorsan. Biden är kommunist. Är du med? Ja, exakt, det funkar inte. Det är lite subjekt. Och brorsan, om du jämför de två partierna med Sverige, man är en Sverige socialist jämfört med dem. Ja, men förstår du? Förstår du? Så, ja, okay. Men vi har, du vet, rättvisa. Vi har ganska hög skatt, du vet, fattar du? Och så, och det ska funka. Brorsan, vi har haft välfärd i Sverige, brorsan. Det är lite så. Det är inte många länder som har välfärden som vi har haft, som vi har. Vilket land kan vi jämföra med i så fall? Om vi kollar det. Brorsan, det finns inte. Det finns inget land i världen. Jag tror inte det finns något land i världen. Europa måste finnas. Förutom Skandinavien. Som brorsan, du kan gå till sjukhuset med ett brutet ben, brorsan. Och de tar hand om det. Hur mycket har du fått betala för det? Jag har bröt foten nu. Jag betalar 135 lax. Hur mycket fick du betala, brorsan? Nej, 300, bro. 300 spänn, brorsan. Jag vet. Och då vet du hur sjukt det där var. Och brorsan, du kan tänka dig, brorsan, hur mycket det har kostat alla de som jobbar där, ambulanskostnader, brorsan. Du vet, hänger du med, brorsan? Det där är vår skatt, du vet. Nej, men jag fattar det. Det slog mig faktiskt. Du vet, när jag låg där, broder. Alltså, när jag såg bara, du vet, det här maskineriet. Du vet, hur de tog hand om en. Alla sjuksköterskorna, undersköterskorna. Bror, när jag skulle operera mig. Det teamet som var där. Jag tänkte, du vet, om det hade varit i USA av ditt av försäkringen och du ska paya detta. Bro, du måste vara multimiljonär eller någonting. Är du med? Ja. Allt detta för 300. Gå hem. Du kan inte jämföra. Brorsa, det går inte. Jämföra brorsa, det här landet. Inte, men det finns ju fler länder i Europa som har det. Det måste ju... I Skandinavien måste det definitivt. Brorsa, jag vet faktiskt inte. Men jo, alltså, jo, skattesystemet, om det funkar, det ska vara så, du vet, fattar du. Men brorsa, till exempel, alltså, många länder i Europa är inte sådana, man. Nej, inte många. Men, ja, förstår du, om du tänker... Om jag inte vet, jag ska inte gissa. Och kolla här, till exempel... Det finns ju, det här är något som jag fick lära mig ganska nyligen, mannen. Jag lyssnade på de här poddarna, du vet, och så finanspoddar och sånt, fattar du. Det finns ju några som kallar sig libertarianer, vet du vilka det är? Brorsan, det här mindfuckade mig, för libertarian betyder, liber betyder ju frihet. Och det här är, du vet, så här, den ultimata friheten, påstår de, fattar du. Och du vet, i vanlig så här, politisk, så ligger de ganska långt åt höger, du vet. Så jag tänkte, hur fan kan det höger vara? Så jag nördar ner mig i sånt, fattar du. Det visar sig att de säger det här med fri marknaden, dina pengar är dina egna, ingen skatt. Zero skatt, fattar du. Tänk dig själv, brorsan, du vet, om vi får våran inkomst, våran bruttolön, och vi inte behöver betala de här 33% i skatt, så du får ju, du vet, en typ 10 lax extra i månaden, fattar du? Men brorsan, när du kommer till sjukhuset, brorsan, det där är 130 000, det är det du ska. Det är det jag menar, sjukhusen, alla de här grejerna. Och då, brorsan, du är beroende av de här försäkringarna, så som du har i USA. Hänger du med? Och då du ska ha en hög försäkring för din bil, du ska ha en hög försäkring för din hälso, du ska försäkra dina barn, du ska försäkra ditt hem, du ska försäkra allt. Så tekniskt sett, brorsan, dina försäkringar, brorsan, kommer säkert kosta mer än de här 10 vi betalar, fattar du, i skatt varje månad. Hänger du med? Ja, och brorsan, då är du på egen hand. Sen säger ju de här, du vet, entreprenör motivators, du vet, du måste jobba hårdare och du måste du kriga mer och du måste och du måste watch, fattar du? Men tänk om vi inte är de som klarar den här spärren. men precis, och många människor är så. Brorsan, alltså, här alla är inte tre på kalla 1%-arna som, du vet, bara kör. Hänger du med? Ja, så att, och vad gör vi med alla de människorna som är, du vet, nej, bro. För mig, systemet som vi har här, det är guld, brorsan. Det är guld. Bro, det räcker bara att gå utanför, du vet, res. Jag har varit ändå, du vet, på många platser, eller inte många, men jag har varit ute och res och sett. Och det är, bro, det går att jämföra, du vet. Förstår du vad jag menar? Här finns det en bra grund, du hänger med. Är du utsatt, du vet,
relativt bra omhändertagande. Okay? Det är väldigt extrema fall då du hamnar kanske mellan, du vet, förstår du? Men även där så finns det ändå möjlighet där. Och skulle du vilja bygga, du vet, och göra pengar, du kan göra det också. Du vet, det är många företag, du vet, alla de här som säger att man åker till Dubai, åker till Monaco eller whatever, bara för att du ska, du vet, skatta mindre och köra. Många av de här företagen kommer tillbaka ju. Ja, brorsan, alltså, det är svårt. Det är svårt där ute. Jag har inget företag så, men jag vet att många som jag vet som har varit till och med nere i södra Europa, de är på väg tillbaka. Så det här med skattebroder, jag vet inte. Jag har inte så jävla mycket problem. Alltså, brorsan, grejen är... Jag de där millarna. Brorsan, om jag var president... Får du millen där och du ska säga 500 000, det är då du kanske börjar säga, fuck det. Jag kickar, vad det skiter du här. Nej, brorsan, om jag blir minister, brorsan, det är 50% skatt på alla. Om du blir miljonär med det, jag tänker, vad gör du då? Brorsan, det är inget land för miljonärer, brorsan. Fattar du? Miljonärer drar ju därför, du vet, fattar du? Och det är också, en sån här grej, brorsan, du vet. Jag menar... alltså kolla här, brorsan, du vet, visst, det är klart att mannen, om du har gjort dina millar, du har krigat, du har säkert, för att få ett företag som har kommit upp till den nivån att du faktiskt kan göra miljoner på ditt företag, på din affärsidé, det gör du inte på ditt första företag. Det betyder att du har konkat 5-6 andra företag innan det, fattar du? Och sen nu när du har lyckats, de ska plundra dig på hälften, det är inte heller, du vet, hänger du med? Jag menar att det är förståeligt för folk som kickar och, jag har inga problem med det, absolut inte, bror. Du vet, det är inte det jag menar med skatterna. Jag menar bara typ att det finns ändå, skulle du göra de typer av pengar, det är ändå många företag eller många entreprenörer som väljer att stanna kvar här. Hänger du med? Brorsan, jag tycker för dem som stannar kvar, brorsan, det är en eloge, brorsan, du vet. Att de ens stannar kvar när de har krigat alla de här företagen. Och sen, du vet, helt plötsligt de har gjort sin fucking äckliga we made it, fattar du? Och så kommer släpen, du vet, fattar du? Sen sätter de på tv så ser de bara alla de här människorna. Så det är bra, det där gick alla mina kärn. Brorsan, alternativet blir ju, du vet, det som blir kvar är typ att vi får ett land där de som lyckas drar. Och då har vi bara, du vet, de som behöver den här välfärden. Och då klart landet blir dränerat. Det blir ju så. Jag hörde på en annan, brorsan, om typ nu världen blir, globaliseringen gjorde att världen blir liten. Kommer du ihåg innan världen kändes jättestor, typ, och så, wow, åka dit. Nu du kan åka vart du vill, du kan, du vet, alltså, det, världen har blivit mindre. Jag tänkte på låten nu, vad fan gick det nu, glömde jag texten. Det är en plats långt bort där. Okej, skit om det. Så grejen är, brorsan, jag tror det kommer bli så här att människor kommer dra till länder där det passar dem och göra det de gör. Typ. Men det är lite så nu, tycker jag. Alltså, jag tycker det är så nu jag också. Jag själv har stuckit. Jag har gjort många rusher. Vad var det du sa innan? Du sa going places plötsligt. Going places, brorsan. Jag var borta. Ja. Men bror, för mig, eller för många, tror jag att det är lättare nu att leva, bygga, jobba och göra saker utanför Sverige. Hänger du med? Tiden har ändrats kraftigt. Vet du? Jag tycker det är soft, jag tycker det är skönt. Att för mig ser jag det som att, bro, vill jag packa väskan idag, bam, bam, bam. Klart, om inte jag har skyldigheter här, så kan man bara kicka och bara, du vet, leva i princip vilket land som helst. Framförallt med våra jävla pass, bro. Jag kommer in, welcome, säger de, dröj mig här, kom hit. Men du är välkommen nästan överallt. Brorsan, du vet, jag brukar säga till folk så här, brorsan. Du ska ha en väska, du ska ha din laptop, en kamera, en mikrofon, en tatueringsmaskin. Det är det enda du behöver. Varför ska du ha tatueringsmaskin? Brorsan, tatueringsmaskin, brorsan. Kolla här, en kamera, en ljudkort, ett mikrofon, fattar du? Jag gillar det. Men typ allt det du behöver för att göra det vi gör, och en tatueringsmaskin. Men att du ska gadda folk och säga du går till stranden, man. Ja, du tattoos. Jag var knäv, bro. Men om du inte kan tatuera, jag tänkte... Jail tattoos! Jail tattoos, 10 euro! Jag blev lurad av en sån jävel, man. Han var gitarrist, man. Han sa till mig han var värsta gaddaren. Svär. Ja, jag var i Asien. Han bara, hej bro, du vet, jag tänkte jag vill göra någonting. Hej, Asien, jag ska gadda mig. Han bara, nej, jag har gjort jättemånga, jag är tvärduktig, där han visar mig en massa fake shit. Och jag var bängs, eller ja, jag hade druckit så. Ja, jag fick reda. Sen, du vet, han kommer, jag var med en broder till mig, så han kommer dit, han gör värsta sättet att ta fram grejerna, gadda mig. Först jag kollar på det, han bara, det här ser lite weird ut, mannen, du vet, jag vill ju röra, du vet, så här. Jag har sett det. Ja, du har sett det, bro. Oh, du vet, du är i Afrika med, och så skulle det vara så här utskuren med ett lejonansikte. Kan vi lägga bild på det sen, eller? Ja, jag bjuder på det, det är lugnt. Jag kollade på det, jag tänkte, fan, Afrika, det här ser ut som Sydamerika.
What the fuck? Bro, sen jag går ut, dagen efter jag går ut, jag ser han i baren, han sitter och spelar gitarr. Så jag säger till min vän, jag bara, vad fan gör han här? Man? Han sa till mig att han hade egen tattoo shop och allt det där. Han hade inte ens det. Han var fucking en sån gitarristkille och... Bro, så det brukar det dra det på det, ja, juristen. Så jag tänkte på det du sa bara, man kommer till stranden där. Oh my god. Men kan du kan gadda eller? Nej, eller? Jag kan ju absolut inte. Du vet, jail tattoos, de är inne nu, man. Jag gör såna fula tattoos som du vet. Du har feta tatueringar, bror. Ja, bror, jag har gjort hela kroppen, min bror. Jag har de här. Bror, har du sett de här? Bror, har du sett de här? Ja, bror, de där jag har sett på folks ansikte. Men du menar... Bror, det är din krigare, valla. Jag svär på Gud. Jag ska berätta vad de är, bror. För folk tror jag är våldsam, du vet. Jag är våldsam, du vet. Jag är våldsam, bror. Det här är vägen, brorsan, du vet, fattar du? Det här är vägen och det här är målet. Det här är målet? Ja, brorsan. Ja, det ska... Broder. Varje morgon jag vaknar... Du förklarar den här, för i mitt huvud jag hade tusen andra saker. Du tänkte på alla andra grejer. Brorsan, det här är vägen. Det här är hämta cash. Det här är slösa cash. Förstår du? Nej, men brorsan, varje morgon jag tänker, okej, man, vem är det som ska gå match idag? Det är alltid någon myndighet eller vem ska gå match idag? Ja, fattar du? Och sen bam, gör sina moves och sen varje kväll det finns en belöning, du vet. Fan vad nice det var, verkligen. Jävlar. Ja, brorsan. Bro, du har feta gaddiga, man. En riktigt tack, brorsan. Tack. Jag har en kille i Thailand, han ska fixa det. Jag kan visa. Han är bra på att göra. Alltså, jag har face tattoos, brorsan. Skulle du kunna tänka dig? Alltså, vi gjorde ju öronen. Jag gjorde ju öronen, brorsan, back in the day. Det var ganska tidigt. Man. Det var du och... Det var Donoso som gjorde det på mig, tror jag. Alltså? Ja, han hade det hans farsa. Det var inte du och några andra klicken som hade det. 88 alla vi hade, du vet, vi var hemma helt, var ju våran, du vet, fattar du, 88 soldiers. Mm. 88 soldiers! 88 soldiers, brorsan. Mannen, vi dabbades med dem med nassan över den symbolen. Jag har sett en nasse sen typ 2000. Alltså, nu snackar jag om, när jag säger nasse, rasister och skalas. Skinheads. De här som du pratar om. Fan, sjukt att du sa det bara. Jag sa ni jävel. Det var ändå charmigt när de fanns. Ja, de visade, du vet, de bara kom mitt i avnissen. De kom, brorsan, och brorsan, det roliga är att de var i Gårdsten och det var Rannebergen var deras play, brorsan, Angered Centrum. Det är inte alltid att de fick stryk heller ibland, bro. Alltså, efter ett tag blir det så här, okej, inte kanske Angered, men du vet, när man såg dem i stan i alla fall. Alltså, de kunde det röra sig. Brorsan, de var stora och biffiga och de tränade och det var den tidens huliganism, typ. Alltså, de kunde dabbas, brorsan, och du vet, man kunde vara fyra på en och han tog för sig. De såg ut som han killen, nu kommer du den filmen, nej, vilken fan var det? Kommer du ihåg, det fanns en av de här kultfilmerna, de här svenska... 30 november, var det 30 november? Det fanns en Sökarna! Du vet, han som hade typ ett jack i pannan, stor som fan. Han fick ju tvär mycket dabb och sånt efter filmen för att folk, du vet, han spelade rollen så bra. Så alla trodde han var riktig. Efterblivet också, men... Kommer du ihåg vad jag menar? Vilken film var det? Men på den tiden då gjorde det var ett par stycken filmer som gjordes i det temat, du vet, skinheads och svartskallar, du vet, Nattbuss 807, 9 mm, nej, 9 mm. Det var gangsterfilm, det är Paolo Roberto ju. Just det, nej, får man säga Paolo Roberto nu eller? Ja, jag cancelade direkt, man. Oh shit, man, vi lägger ner den nu, vi går hem. Ja, hände där med honom, man, god damn. Brorsan, köp inte hans pasta, mannen. Ja, det var fucked. Brorsan, han cancelade sig själv, brorsan. Ja, alltså, du vet, man, vad fan om du man kan halka på ett bananskal, vi är vana att halka på ett bananskal. Men brorsan, du ger folk hälsoadvice och hur man ska leva ett bra liv och sen torska på sånt. Jag vet inte, brorsan, du vet, det kan vara... Torska på vad? Han torskar inte på ladd ju, eller? Vet du inte vad han torskar för, brorsan? Ja, vad torskar han på? Vad ska jag, du vet inte, brorsan? Jo, men det är klart, men han ger folk hälsoråd. Vad har hälsoråd med? Nej, men brorsan, om han ska vara, du vet, en förebild och så, ja, brorsan. Så och sen går, du vet, till de här trafficking, du vet, och handla. Ja, jag fattar. Okej, okay. Nej, jag tänkte när du sa hälso, jag tänkte att det var så här droger och sånt shit först. Ja. Brorsan, jag vet inte. Men tillbaka till det andra, vad var det du sa innan? Jag vet inte, brorsan, jag tappar bort vad bra. Nej, men det kom in, 9 mm var det. Men just det, vi pratade om filmerna. Vi kan vara det mer. Sökarna. 30 november. Är det 30 november? Ja, 30 november var ju typ en svensk som han blev kär i en typ invandrartjej och han hängde med Nassar och hennes brorsa var G-Rub. Vem var det som spelade i den filmen? Det var han, Ray. Från Sökarna, du vet, Liams kompis. Ah, just det! Ja. Han spelar peruan där ju. Ja, precis. Han jävlar, fan mycket. Ja, nej. Brorsa, vi har kört ett timme, brorsa. Ska vi avrunda med något, eller? Eller vill alltså, du... redan? Okej. Okay. Fan vad nice, okej. Okay. Har du sett dem här, eller? Nej, vad är det för någonting? Brorsa, du ska få en surprise här nu, brorsa. What the bloody hell is that? Har du druckit ens den här, man?
Jag dricker de där, brorsan. Det där är yerba mate, brorsan. Vet du vad det där är? Nej, bror. Det är grönt te, brorsan. Weed first, man. Brorsan, smaka på den, drick den. Den är bra för, den är bra för hälsa, brorsan. Precis som du ska lita på något först. Den är bra för... Ja, det är bra för hälsa, brorsan. Det är magnesium, zink och lite andra grejer. Och dricker du den här då, eller vadå? Ja, typ den sugröret. Jag bara dricker sugröret, typ. Ibland, jag vet inte, fråga. Det är bättre att fråga. Du vet. Sitter man där, bara, det händer ingenting. Brorsan, man ska inte ens röra, du vet om, du vet vad det är. Du vet, i Uruguay, de hade dödat dig. Som good shit. Här, brorsan, ta ett kort härifrån, brorsan, så läser du en fråga så kan vi avrunda med någonting. Okej. Ja, det var skönt snack ändå, brorsan. Vi flöt till det ändå, brorsan. Det är schysst, brorsan. Tack för att jag fick komma. Okej, säg en färg. Nej, det är inte så det funkar, eller? Lilla, brorsan. Vi var inne så vi bara... Aj. Kan du se på en person... Okej, okay, kan du se på en person hur intelligent den är? Judge the cover, vad man säger? Judge the book by the cover. Bara genom att titta, inte ens interagera. Jag vet inte, det står bara så. Kan du se på en person hur intelligent den är? Brorsan, det går inte att se, brorsan. Går du att se? Nej, broder. Vet du många gånger jag har trott det och underskattat någon? Hänger du med? Brorsan, alltså det går verkligen inte att se, brorsan. Det finns människor som, du vet, så här, du vet, sådana geniuses, du vet, sådana som kan matte i huvudet, fattar du? Och de ser helt sådana ut. Okej, vi säger så här, har du blivit mer överraskad eller har du blivit mer så här, fan, den här killen eller den här tjejen måste vara så, och du har haft mer, alltså du har haft rätt mer gånger? Alltså vilken... Brorsan, jag har haft rappers här som jag inte så förväntat mig att de är sådana geniuses, och de är geniuses, ja, brorsan. Precis, som du vet, jag pluggar matte på universitetsnivå. Ja, men det är så. Och gör gangsterrap. Det där är fan nice, bror. Det betyder, det är så världen ska vara, istället för att hellre vara positivt överraskad. Eller förstår du vad jag menar? Ja. Det är så det ska se ut faktiskt. Det hade varit... Brorsan, du vet att jag tror ju på det här formatet, att samtala med människor. Mm. Att samtala med människor, brorsan, av alla möjliga slag, brorsan. Och speciellt, brorsan, om det... Jag brukar tänka så här, om du inte gillar någonting, det är för att du inte förstår det. Fattar du? Och sen så fort du går in i det, du vet, så då du förstår det, så behöver du inte hålla med och gilla, du vet. Men åtminstone du har fått en bild och fått en... Du vet, en konversation och typ, hänger du med? Typ. Bro, det där är det viktiga som finns, bror. Och framförallt med människor som till och med, du ska till och med veta att de kanske inte kommer från samma bakgrund som dig eller har samma åsikter som dig, bror. Det där är det mest intressanta, bror. Jag kan säga, jag ska inte säga alla platser jag har varit på, men jag har suttit med människor som har varit, som många hade bara, fan, kan du sitta med dem, de tänker sig, de tänker så, bror. Men när du har dialoger, bror, och du börjar kanske gå in. Och du vet också, försöka gå ut från hur du ser det och försöka gå in i hur en annan person tänker, bror. Alltså du får ett helt annat typ av perspektiv. Sen behöver inte du, aha, fan, jag är med dig, eller jag håller med dig. Men som du säger, du vet, man får ett helt annat typ av... Ja, brorsan. Du vet, för du helt plötsligt, du har pratat och du bakom skärmen, brorsan. Du vet vad det är bakom skärmen, man kan göra grejer. Har du bråkat någon gång på nätet? Bro, är det sjukt? Nej, brorsan. Ett sånt där att jag... Bro, kan du se mig sitta och gå match med folk så här? Jag ska... Brorsan, jag gjorde det i början av Facebook, brorsan, när Facebook var nytt. Nej. Ja, så brorsan, inte gick in och bråka och sånt, brorsan. Men jag kunde jag typ svarat ens på såna grejer. Det var någon som skrev till mig nu. Jag blev ju sne och ville gå ut, alltså ville gå hem till folk och sånt. Det var i början, ja. Men idag går inte. Nej. Nej, nu brorsan, jag duckar det där helt och hållet, brorsan. Helt onödigt. Jag får många sådana, lite många, men jag får några sådana. Vad fan vet jag om detta? Men det är ingen idé att svara på det, bro. Nej, brorsan. Alltså, brorsan, du vet som Joe Rogan säger, man, post and drop. Vet du vad det är? Post and drop. Nej. Post and drop. Han säger, du postar det du postar. Du put down the telephone and you walk away. Du svarar enkelt, inte på någonting, fattar du? Det är samma sak med musik eller podcast och sånt, fattar du? Vet, kanske du vet, ja, om någon ger dig cred och så, tack och så, fattar du? Men om någon börjar gidra, brorsan, det är helt onödigt, man. Men brukar du svara på dina sociala medier ifall folk ger dig cred och sånt? Eller är du sån som trycker hjärta eller du bara låter det ligga? Alltså, brorsan, jag brukar faktiskt inte svara. Ja, alltså du är på den nivån nu, ja? Nej, grejen är, jag vet inte, brorsan. Vet du vad som det är? Olika, det, allt det här är nytt. Det är inte, jag håller ju på med det så det är inte jättenytt och så, men fortfarande, brorsan, du vet, en person som hälsar på stan och säger, fan vad fett du, jag hörde det där, wow, fett är du, brorsan. Någon som skriver bara, du vet, det känns nästan som att det inte är riktigt samma, du vet, fattar du? Men jag brukar faktiskt skriva, du vet,
En person som brukar skälla ut mig på det, brorsan, det är Stuken, du vet. Varje gång jag postar hans grejer och sånt, han brukar skriva till mig så här: ej brorsan, de har kommenterat, du vet, du måste kommentera tillbaks, fattar du, du vet, och så. Och, men jag tror att det är viktigt, brorsan. Jag tycker det. Det är viktigt för, du vet, att hålla, du vet, jag tycker det är viktigt att hålla det så länge det går, så länge man kan. Men sen om du får 300 stycken kommentarer, det är kanske svårt att göra det, och du postar grejer varje dag, det är svårt att göra det varje dag, absolut. Men jag tycker det är nog nice att om någon tar sin tid. Ja, förstår du, någon som tar sig tiden och supportar dig och da-da-da-da, och du ska bara glo på den och sen går vi, förstår du? Ja, jag är ett svin. Jag har varit ett svin. Alltså, riktigt svin, brorsan. Jag ska bättra mig. Jag ska börja svara alla och så och skriva. Nej, men jag vet, jag tycker det ger mig faktiskt så här. Det är ändå någon som har liksom tagit sin tid att göra det. Förstår du? Jag är sant, brorsan. Och det vet, brorsan. Vet du varför det har blivit så, brorsan? För att det där, idag, det är valuta. Att det är valuta att folk kommenterar och skriver och gillar din grej. Det har blivit valuta, du vet. Det har blivit en det är viktigt för att du vet det här. Hänger du med? Och att inte ge dem cred faktiskt, det är lite bitch move faktiskt. Fattar. Jag ska fan med börja svara alla. Jag ska gå hem nu och svara på alla mina grejer i 10 års tid. Alla, var han kommer nu, han fixar det idag. Ja, brorsa, för att det är sant, mannen. Det är valuta, brorsa. Det är faktiskt jätteotacksamt, mannen. Fan, vilken bitch jag är. Men det är olika, brorsan. Vissa, sen är det, du vet, alla är inte heller i sociala medier. Alltså, vi använder det som en plattform. Jag släpper min grej, här får ni den. Och sen träffar jag er privata, då har vi en annan typ av... Ja, men brorsan, det är lite finns ju den också, du vet. Så alla behöver inte vara, du vet. Det är lite grann... Samtidigt som jag är här och gör de här grejerna, brorsan. Jag är jävligt beroende faktiskt av de där. Fan, vilken fet. Man, jag diggar en grej du håller på med här. Det är man, big up respect. Ja, brorsan, det är jävla nice. Jag vet att vi har pratat om detta flera gånger, du vet, hänger du med? Och jag är jätteglad. Den här blir skitfett, brorsan. Jag är tvärnöjd, brorsan. Vi gick all in på allt möjligt här, man. Vi gick in i politiken, fast vi inte skulle gå in i politiken. Så vi. Men kommer vi spela in detta, eller? Vadå spela in? Kommer vi spela in det här i avsnittet? Det är inspelat ju, det är inspelat. Du skojar! Jag ska ta en riktig idiot. Ah, nu kör vi. Hej, brorsan. Big up! Nu kör vi, ska... Yeah! Woo! Sway, mannen! Fan vad tung, mannen. Tung du är, bro, där. Voilà. Fet, brorsan. Tack som fan, brorsan. Ja, det var riktigt nice, bro. Hemmafest i min ort i en etta. Vi dansar till rytmen med känsla.